Hej! Nu tänkte jag försöka få min andra låt. Så nu har jag faktiskt trots allt tränat i 6 dagar. Och den här låten, det var faktiskt den som inspirerade mig att börja spela gitarr överhuvudtaget. Och nu kommer jag förstöra den genom att spela den. Men ja, i alla fall. Jag ville lära mig den, så nu kör jag.